Och sett min nya keps. Åh jävla, vad fin! Den är fin ändå. Småland. Den är fin än. Ja. The real Sweden. The real Sweden. Ja. Du vill inte hälla på det. Jag tror jag börjar få magsår. Nej. Jo. Det skulle inte förvåna mig. Röven ömma. Ja. Allt är åt helvete. Röven ömma, magen ömma. Till avsnitt 122 av Genier spekulerar! Yeah! Idag sitter jag här, ni har mig i mitten här, Micke, och sen vid min sida har Robin och Nicke! Ja! Hej! Hej allihopa, vad kul att ni är här! Det var så roligt att vara här! Idag ska vi avhandla ämnen som GPS-er. Yes. Vilka vill man inte sitta bredvid? Och låtsas poliser. Huh. Och med det sagt, hur har... Fan, vad länge sedan det var. Ja, men det är ju, det är bara för att jag har varit på semester. Ja, du har ju varit och snowboardat in the fjälls. Yeah. Ja, berätta. In the woods, skulle jag säga. Oj, off-pist. Alltså, kunde faktiskt ha strykt med. Oj. Nej, men nej, så illa var det inte. Men det var sjukt jobbigt, ska tilläggas. Nej, men som sagt, vi har ju varit på lite skidvacation. Mm. Sjukt mycket människor. Det har varit jättekul. Men när man åker med ungarna så vill de ju gärna åka de här barnattraktionerna. Mm. Askeland. Ah, ja. Jag tycker själv det är lite mysigt att åka i Askeland så med ungarna. Ändå. Ja, men det är oftast när vi är på väg ner och ska ta liften så är det precis vid sidan här då. Mm. Men jag åkte där med Sam. Och då lurade han in mig. Då hade de gjort en ny öppning i Askeland som jag inte har sett innan. Då kan man vika av över en bro, svänga runt, åka över en bro till och tillbaka in i spåret. Men jag kom ju alldeles för fort på min bräda. Så jag seglade iväg lite. Och han bara, pappa, vi ska ju dit. Och jag bara, ah, shit. Nej, men åk du ner så möter jag dig liksom där de kom ut. Ja. Jag genar genom skogen här, tänkte jag. Jag vände på brädan, började åka inåt, du vet. Då bara, shit, det är sjukt mycket träd där. Och det är jävligt tajt med träden. Mm. Och på något vänster så lyckas jag liksom slå i ett träd, ramla omkull. Ah. Och det var så sjuka backar, alltså det var såna hålor. Ja, ah, mycket snö. Ja, mycket snö, men det hade liksom varit plusgrader dagen innan. Ah. Så det här, och den dagen var det så jäkla kallt, så det var ju helt is. Alltså. Mm. Och jag blev ju liggande där i en sån här grop. Och jag kom inte åt att knäppa av med brädan. Nej. För att jag kom i något så här konstigt läge. Mm. Så jag liksom lyckas på något vänster krångla mig tillbaka. Så jag ligger på mage. Mm. Och sen lyckas jag få bort en fot. Mm. Ah. Så jag kommer upp. Så jag fick ju liksom börja kravla mig ut. För det, alltså jag kunde inte ta på mig igen och börja åka. För det var alldeles för... Och jag lyckades ta mig ut. Men då går ju liften över. Ah. Precis i det här skogsområdet. När jag kom ut. Så jag bara, shit. Ja, helt genomsvett. Drog på mig andra foten då i brädan. Och ställer mig upp. Och då bara inser jag, då har de ju kört med en sån pistmaskin troligtvis under där för att packa ner snön lite. Men det har ju blivit, alltså det är ju typ som isbitar. Ah, alltså, ja. Mm. Och jag glider på det här. Och det är ju stenhårt. Och jag bara, jag får inte ramla här nu för det kommer göra så sjukt ont. Och grejen är, jag trodde inte det tog så lång tid. Men jag var säkert inne, alltså över 10 minuter, du vet. Mm. Så de bara stod ju och väntade. Men bara, för fan har han tagit vägen? Kom igen. Bara, du, nej, nej. Bara grenar, du vet. Bara häng. Nej, det var helt jävla sjukt. Men sen... Det kanske är även de mest rutinerade, så är det ju. Mm. Ja, men precis. Men sen är det ju det här att... Jag har ju alltid gillat GPS. Ja. Men nu... Alltså, fuck GPS.
De har ju fått något eget liv. Vad pratar du generellt? Alla GPS nu? Nej, eller? Min Google GPS. Google. För jag gillar, jag som sagt, jag kör ju med GPSen när vi ska. Mm. Men alltid förr om åren, om den vill ta en annan rutt, ja, så ska den ju säga till. Mm. Hej. Hey there. Hey there, mister. Hello, mister. I have a new rut. Rut. Och då får jag ju välja. Ja. Okay, I'll take it. Eller? Mm. No. No, thank you. Men nu är ju grejen att GPSen väljer helt själv. Vad den tror är det, ja, bästa, liksom. Men varför gör den det? Men jag tror inte den gör det. För jag har upplevt samma grej. För du får ju det här, om du åker någonstans och sen så säger han, ah, det finns en bättre väg där. Där, där. Mm. Då kommer det en liten, det är som en timer. Tänk på det. Nej. Alltså. Den går ganska snabbt. Aha. Om du inte trycker byt inte rutt eller så, då byter den rutt. Ja, det är ju det. Och det är ju helt vansinnigt. Ja, för ja, grejen. Du gör den ju det själv. Jo, men alltså, men du får ändå upp, men det är så här, man sitter och kör det, man tänker inte allt på vad, för det går ganska snabbt då. Men in, så har du inte, som du säger, så har du inte varit innan. Nej. Innan har man fått bekräftat, ja, jag vill ändra. Precis. För jag har ju ändå tryckt i. För om jag säger då, ja, men jag ska åka därifrån till dit. Mm. Ja, det finns tre vägar. Mm. Den är den snabbaste. Ja, den vill jag ju ta. Mm. Sen är det två andra som är 7 minuter långsammare. Men en kan ju vara sån här grön slinga. Ja, ja. Mm, skitsamma, jag vill komma tidigare dit. Mm. Då väljer jag den. Boom. Då vill ju inte jag att den, utan att jag bekräftar, nej, nej, just, byter. För du vet, vi hade ju en sån jävla mardrömsresa hem. Vi åkte hem på lördagen. På fredagen kom ju snön. Mm. Så när vi vaknade på måndagen, vet bara, okej, jag får börja med att gräva mig ur stugan. Uh-huh. Och sen gräva ur bilen. Maria hade fått ett par nya skidor, så hon stack ut och åkte lite. Mm. Så jag packade in i bilen. Sen drog vi. Och när vi kom neråt landet liksom från där vi var, kommer sånt snöoväder, du vet, man ser ingenting. Vägarna är glashala. Oh, fy fan. Du vet, vi låg i 60 km i timmen. Minsta lilla du bara gasade till. Bara, fy fan. Ja, man bara, Och då missade jag ju avfarten. Det stod, vi kom till rondell och så jag bara följde GPSen. Så ja. Maria bara, men det står ju Karlstad ditåt. Fan. Ja. Nej, men vi kör på. Mm. Och då visade ju den här GPSen att jag skulle svänga in höger. Och jag bara, jag kan inte köra in här. De har inte skottat här. Jag vågar inte köra in någonstans där det inte är skottat i det här vädret. Nej. Så vi fortsatte. Alltså, du vet. Vi har varit på sådana ställen. Som Gud. Ding, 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 ding. Jag lovar dig. Det här, jag har sett inspelningsplatserna för Wrong Turn och Hills Have Eyes. Där ute på landsbygden. Träffade... Monica, det kommer en ny bil! Träffade du Whittakers? Ja, men typ. Nej, men alltså... Kom nu! Det är nya bilar här! Bara ställer sig som jävla blokad. Vill du ha en semla? Nej, men alltså... Alltså de här ställena. Mm. Och du vet, där gled vi ut in i skogen. Du vet, vi visste att det är bara... Okej, vi får se om vi fastnar här. Vad gör vi om vi fastnar? Det finns ju inga personer att fråga, liksom. Det ligger ett hus. Det låg ett hus vi körde förbi, men det var ju typ halvrasat. Vem äter vi först? Ja. Nej, men du vet, såna jävla ställen. Ja. Men det är också det som är lite nyttigt att se när man kommer till Lesjöfors. Mm. Har ni åkt igenom Lesjöfors någon gång? Det låter bekant. Men det är innan... Ja, det är ju... Är inte det Dalarna? Nej, jag kanske jo, men det kan nog ligga där. Mm. Men det är typ... En gammal bruksstad, ja, typ. En bruksort, men det är Värmland där. Säkert. Ja, det kanske är. Ja. Nej, men det är ju verkligen så när man kommer in. Du bara kommer in så har de ju det här IB-bygget, höger sida, nedlagt. Ja. Mm. Så går det väl en liten år där, typ så här. Och sen husen. Det är ju så liksom man bara... Mm. Det är fågelslott överallt. Men det var det. Alla i hela byn jobbade ju på bruket. Ja, men typ. Sen när det lade ner så... Arbetslöshet, men så 99%. Det är ju samma ner mot Glasriket. Det också, finns också en ort där de lagt ner och det är ju helt... Men sen tycker jag faktiskt att det är ganska så nyttigt att man faktiskt får beskåda det här. För det är ju helt liksom olika liv. Mm. Just att...
Okej, nu blir det lite generalisering, men vi säger, vi här nere, vi är ganska måna om hur det ser ut, alltså hur våra hus ser ut. Ja, alltså. Det ska vara fint och städat. Ja, precis. Liksom stenen ska ligga rätt. Mm. Man går ut och refsar sin garageuppfartssten. Liksom. Men där uppe är det lite skitsamma. Mm. Det är liksom fan uthuset. Det är lite snett. Ja. Någon vägg har rasat ner. Det är lite High Chaparral. Ja. Så. Ja. Du vet, en ruta gick sönder. Vi byter inte den. Vi spikar igen den bara. Ja. Det gör inget. Det kommer en sommar och då blir det varmt. Så ja. Kan det har gått med aircondition på vintern. Skit i det. Men just att om man får mycket för pengarna. Mm. Maria direkt började ju in och kolla om det var i Vansbro eller om det var i Lesjöfors. Det är inte det dyrt. Det var nog i Vansbro. Du vet, hon hittade ju någon villa som såldes. Sjötomt. Mm. Du vet, säkert ja, jag vet inte mycket, men säkert några tusen kvadrat tomt. Ja. Och huset var typ så här 250 plus 150. Ja. Det är lilla. Det är lilla, ja. Mm. Bara kan vi bo i vassin flygel typ, hitta inte varandra, ta en bäck. Nej, och du vet, jag tror det låg ute för 3,9 någonting. Ja. Sen vet jag inte hur stannade, för jag såg aldrig det. Jag bara fick det berättat. Och så gött, de hade fått två bud. Mm. Ett bud var på 500 000. Nej, men typ 2,9. Ja. Och sen ett annat bud på 3. Jesus. Sånt skambud. Ja, man får nog inte riktigt, men det är klart att de köpte det väl för 1,000 spänn också när de köpte det en gång i tiden, så att man kollar plus så. Men det är verkligen så jävla mycket det skiljer. Ja. Ja, för vi var nere i, jag tänkte snacka om det sen, vi var nere i Tingsryd. Mm. Och där är det också så, Tingsryd kommun, det är ju, där är det inte dyrt att köpa hus. Nej. Det var också någon sån där typ 200. Men vill man bo där? Nej. Men 200 kvadrat, vet, 2 hektar tomt. Det var också, det var inte ens en 500 000. Du vet. Tänker jag ju hus, det var inte nybyggt hus var det inte, men ändå, alltså riv det, bygg ett nytt då. Alltså tomten är ju, ja, men det var ju skitstor fin tomt med. Ja, men river du det huset och bygger ett nybygge, så det kommer det ändå billigare undan än du ska köpa ett. Det är vad du får betala för en tomt i Jönköping bara. Nej, men det är ju helt galet. Ja. Hur det är, men då är det ju så. Då är det liksom, får man ju beställa till, då får man ju hämta sin systemet beställning på Circle K liksom. Mm. Men apropå hus. Det är ju, har ni kollat på det här Husdrömmar någon gång? Mm. Jag tycker det är sjukt mysigt. Ja. Men det är också jävligt kul så här, när man hittar ett hus som man bara älskar. Mm. Enda kruxet är, ja, jag bor i Skåne. Huset är, vad heter den här jävla bruks... Ja. Vad heter det? De gräver ju som satan där uppe. Ja, det är ju inte... Men typ, det är ju någon gruva. Upp mot Sundsvall. Ja, någonstans. Ja, som så flyttade sin jävla... Hela jävla huset. Ja, det är sjukt det. Det var en dansken. Ja. Ja, det var en dansk. Ja, precis. Ja. Men där fick jag också sån ångest. Mm. När hon bara... jag ska skrapa hela huset och måla om det. Ja, just det. Mm. Typ på 2 år hade de tagit upp 3 meter panel eller någonting. Ja, det var ju inte litet huset heller. Nej. Nej, men tänk vilket jäkla jobb för det här. För det var ju, jag menar, det var ju ändå ett gammalt... Mm. Alltså det var ju fint och så, men det var ju... Ja. Ja, det var ju ett gammalt ruckel. Ja. Och då är det så här, är det verkligen värt den tiden och pengarna? Ja, för det måste ju vara snordyrt att köra lite huset. Ja, det gör man ju inte på en handvändning. Nej. Men det är likadant som de andra. Det var ju också, om det var Husdröm, om det var något Grand Design, skitsamma. Mm. Det var ju också några som hade köpt någon tomt utanför Göteborg. Det var ju bara att, ja visst, vi har köpt en tomt. Det var bara ett stort jävla bergsblad. Ja, det var ju Husdrömmar. Ja, det var det. Ja. Precis, jättefint, precis vid vattnet. Ja. Mm. Men också, jag bara älskar det här. De var från Linköping. Mm. Liksom 3 unga. Bara, du vet barnen, eller hur pratar man? Linköping. Ja, du vet barnen, de börjar bli gamla nu va? Fan, vi ska downsiza. Mm. Så vi har köpt en tomt utanför Göteborg. Och så bara, okej, ja. Det kostar ju bara 2 miljoner att spränga bort och frakta bort all sten för att kunna börja bygga. Ja. Jesus. Och sen bygger de ett hus på 300 kvadrat. 2 vuxna, man bara såg det. Mm.
Ja, vad hamnade budget? Höll ni budget? Nej, vi gick över med 3 miljoner. Och hon bara satt ju där skämd. Ja, sen är det alltid lika kul med när de säger hur lång tid det ska ta. Ja. Alla är så jävla... Ja. Alla bara, nej men vi tror att vi köper... Nej men vi börjar nu här vid jul. Vi kommer nog fira midsommar i vårt nya hus. Sen så bara ser man så här... Tre år senare. Nej, vi har inte klart. Ja, men det är tidsplan och budget. Det, är alltid, det håller aldrig. Nej men hon då, den kvinnan, hon bara, man bara såg bara när hon skämdes. Bara, ja, man behöver ju inte ha så stort. Ja men just så gött när hela grejen var att vi ska downsize. Ja, just. Och då hade de ju ett liksom normalt stort hus från början. Och sen bara fläska på ett sånt. Ja. Inta helvete. Cray cray. Cray cray. Cray cray. Hej, du som lyssnar. Vi vill börja med att tacka dig för att du lyssnar på våran podd. Vi skulle bli jätteglada om du som lyssnar och gillar våran podd gick in och betygsatte podden på till exempel Spotify. Följ oss på sociala medier som TikTok, Instagram, Facebook och hjälp oss sprida podden. Denna lilla gest hjälper otroligt mycket och tar ingen tid. Tack så mycket. Först ska jag bara säga vilken riktigt jävla kukdag jag haft. Nej. Nej, men vi har ju pratat om det var säkert typ förra avsnitt någonting, men det här med att att om någonting pissigt ska hända, då ska allt hända samtidigt. Mm. Ofta på tisdag också. Håll käften! Håll käften! Fan vad de håller på att väsnas. Spöken i väggarna. Nej, men idag var ju en sån dag där allting bara skulle... Jag har 3000 grejer på jobbet att göra. Mm. Jag kommer ju fan hit en timme innan jag ska komma hit. Ändå hinner jag inte med. Ja, då får du komma 2. Ja, typ. Men då börjar ju allting börjar ju med att jag blir typ nedsparkad av Charlie i natt. och kunde vakna tidigt. Och så här, helt inte i balans. Mm. Skitsur. Och så missar bussen. Ja, men det var givet. Okej, okay, ta nästa och kommer ner. Kommer in, så hinner jag ändå komma hit innan, för kaffemaskinen har ju så här ett sköljprogram som den ska gå på morgonen. Mm. Men jag hinner ju alltid hit och kan ta en kopp innan den kör igång det. Så jag kommer in där och bara, jag vet inte exakt när det är liksom. Så jag bara, okej, men det är nu. Så går jag fram, ställer in min matlåda, bara, ja men gött, den är fortfarande liksom, jag kan köra. Så bara gå in, hänga om i jacka, komma ut, bara, sköljprogram får gå. Jag bara, nej! Så bara, ska man stå där först? Hur lång tid tar det då? Nej, men det tar inte lång tid, men några minuter liksom. Ja. Så tar kaffe då. Och så bara sätter mig och så här, bara börjar dricka. Bara, vad fan vad det smakar? Fan då. Ja, kolla. Måste du öppna den här jäveln? Då är bönorna slut. Ja, så fick bara varmt vatten. Typ varmt vatten. Ja, fyller på. Lite zoom. Då fanns det i alla fall så jag kunde fylla på det. Då. Ja, men du vet. Och så hela dagen bara ett helvete. Så. Och piss. Och sen... Sen visste jag, okej, ska vi podda nu idag då, ikväll? Ja. Jag måste hem. Och så bara, just det, jag tog inte bilen. Fan tog jag inte bilen för? Så jag måste ju hämta Charlie. Och måste hem och så måste fixa käk och de här grejerna. Ja. Hämta honom, eller Johanna hämtar honom så de löser sig. Och så kom hem, du vet, och han är helt jävla galen. Vi snackade om det innan. Mm. Det är ju trotsåldern nu liksom. Mm. Och du vet, det är ju... Ja, vi behöver inte ens gå in på det, men... De som vet, de vet. Ja, de som vet, de vet. Det slutade med att hela tallriken var liksom all over the fucking kitchen. Precis när jag ska gå. Kommer ner och så bara lite stressad då. Och då är det alltid någon sån jävla idiot i alltså parkeringsgaraget först och främst, va? Mm. Som står. Först har du en så jävla... Ska jag ut? Och så bara hör man bara... Då är det ju Agda 85 som ska backa ut sin bil. I typ slow motion. Ja, men de inget dragläge. De är finns inte. De är fina med, du vet. De har typ en Nissan Micra. Ja. Men det är som att de kör en Hummer. Ja. Ja. Rim, rim. Ja, men det är så skitsvårt för dem att backa ut. Ja. Och sen så bara, så hon kan jag köra då? Så precis när jag ska komma ut, så kommer en jävla Volvo ska ut samtidigt som mig. Och kör framför mig. Jag bara, ja, okej. Och ska man stanna, då ska man ju blippa för att det ska öppnas. Så här, ja. Stannar han ju. Ja, då ska han ju leta efter sina nycklar.
Och bara... Och sen så tar det jävla tiden. Och så kör han ju slow motion ut också. Och ska han bara svänga runt. Så kör han in igen. Alltså var så här... Så jag bara, och så kör jag Ekoxringen. Det är 60 där. Kommer det ju någon annan jävla kärring då? Kör ju 30. Går inte att köra om det. Nej. Och bara kommer ner till Ekoxrondellen. Då är det kaos i hela rondellen. Då är det någon idiot som har kört in i... På någon sida har slagit... Hela halva bilen är ju liksom helt... Borta. Borta. Och hans fruga sitter och grinar i bilen. Och poliserna stannade vid blåljus, vet. Och de hjälper till att ska putta upp honom. Bussen kommer. Ja, du vet. Det blir... Jag bara känner bara nu. Det var något som gick sönder i mig. ja. Nej, och så kommer ner. Men ändå ser det så. Så fort man liksom kommer in här. Och då kan man ändå så här, bara chilla. Men varför är det så? Varför ska allt hända? Men det är tisdag. Samtidigt, ja. Mm. Tisdagar är och kommer alltid vara... The fuck up day. Ja. Mm. Så ja, har det helt... alltid varit för mig. Ja. Alltid. Alltid. I och för sig så har ju inte min dag varit så jäkla dålig ändå. Nej. Gött. Så det kanske inte stämmer. Nej, jag har haft en bra dag. Du brukar vara den som rantar annars. Ja. Det är ju skönt att någon annan kan... axla den rollen lite. Ja, fy fan. Ja, nej, men det enda som är jobbigt är att man har ett barn som beter sig som att hon skulle sitta på Kumla ibland. Mm. Alltså det... Jesus. Ja, men det är något... Ja, det är... Men det är charmigt det med efterhand. Det är roligt att berätta om det i alla fall. Ja, men sen när man tänker tillbaka på det kan man ju skratta säkert. Jag var ute på jobb och skulle filma i en hamn. Jag ska inte säga var, men det var neråt land i alla fall. Ganska nära Kalmar. Nybro. Jag kan inte säga vilken ort det var. Men... Var du fikar på Börjes? Ja, nej. Nej, vi åkte förbi där. Nej, men, och då är det så här, det är ju det är alltid så jättemycket säkerhetsföreskrifter. Vi får gå en utbildning. Mm. En online-utbildning, så här hamnsäkerhet. Så. Och så han vi skulle filma då, han har... Ja, det är skitsamma, men de är där inne och har sin verksamhet i alla fall. Och han sa det bara, se till att liksom allting är i ordning. Liksom, ni har med papperna nu, för det är liksom... Det är nidiskt här. Kom vi ner, ska anmäla oss i receptionen då, vid gaten. Skittrevlig tjej. Hon bara, ja, det ni ska filma. Ja, här har ni passerkort. Och så kommer ni bara in till mig innan ni ska åka in. För han kommer och hämtar det här. Jag bara, ja, perfekt. Det var ju smidigt som helst. Vad fan snackar han om liksom? Gå ut och sätta oss. Så kommer den här killen och ska hämta oss. Så vi ska filma. Då går vi in igen och säger bara, nu ska vi, ja, vi åker in nu då. Och då bara hör man så, typ en röst här bakom. Bara, app, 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 app. Och så bara kommer ju Hans fram. Och bara, ja, vad händer här då? Fast han är med. Ja, vad händer här då? Bara, det vi ska filma. Ja, vilka är nej då? Ja, men vi ska ju... Vi har ju skrivit in det här då. Ja. Det är ju en jävligt dålig tid att filma nu, ska jag säga. Ja, fast det är ju ni som har bestämt tiden. Ja, precis. Vi har ju fått ansöka så här. Ja, men det är lunch nu, vet du. Det är fan och håller på så här. Ja. Och var liksom skitstök. Ja, då ska du åka efter mig. Ingen annan. Du har mitt nummer. Nej, men fan är du? Ja, det är 0705. Ja, men väl lugna ner. Ja, så skriver det. Kom in när han eskorterar oss, du vet. Och sen bara, så får ni inte börja filma då för en kvart i ett där då. Ja, bra. Och ni ska ha klartecken från mig. Då ringer ni mig. Då kommer jag direkt. Och vi bara, vad fan är det för hela snubbe? Kommer dit, vet du, när vi ska filma då. Och det är arbetsteamet där. De bara, ja, vi hörde att ni träffade på Hans. Vi bara, ja. Mm. Han är ju sån Hitler. Och sån hittepopolis. Så det är helt sjukt. En snubbe här, kommer ju någon gamling. Liksom, vi bara, ja, jag har jobbat där i 13 år. Han stannar mig fortfarande varje morgon. Och frågar, vem fan är du? Ja, nej, han bara, körkort. Han bara, men fan Hans, jag har jobbat i 13 år. Känns som ja, det är exakt så. Och bara ska han kolla, du vet. Håll käften. Ja, så var det massa såna här grejer. Och då och det sjuka var alltid att den här då sekuritetsvakten, han är också kyrkomusiker. Så han spelar orgel.
Då hade han spelat på en begravning. Då hade han bytt ut alla låtar. Va? Ja, för att han tyckte att nej, men jag har någon som passar bättre. Nej, men helt ärligt. Ja. Men så får man inte göra. Helt sjukt, vet du. I alla fall, vi ska filma. Så vi bara, det är bäst att ringa honom för att det inte blir ett... Och man bara hör, då är ju min kollega som ringer då, man bara hör det skorra. Eller bara, kommer direkt! Så bara ser man liksom, det kommer en Securitas-bil med saftblandan på, du vet. Det är inte en käft på hela hamnen. Han bara kommer, bara, det slirar upp. Bara. Och det klassiska, du vet, kommer fram, så har han ju sin väst. Den. Ja, händer innanför västen. Ja, död. Ja, ska jag se, vad ska ni... Ja, då tänkte jag ska ta lite ID-kort på er grabbar då. Körkort. Och då har jag redan kollat en gång. Ja. Bara, ja, men det tog vi ju vid gaten. Ja, men ja, tar vi en. Och så titta otroligt länge också. Och liksom, han kallar inte läsa då. Jag vet inte. Hur många gånger tror ni han har sökt till polishögskolan? Åh, herregud, du vet. Han måste... En gång för mycket. Ja. Ja, det var det sjukaste, du vet, jag har varit med om. Och då... Och du vet, när man börjar snacka med folk, de bara, ja, det vet jag. Och han har fått vara runt här för att ingen klarar av honom. Så de får ju bara portionera bort honom, liksom. Så han är ju helt, helt tokig. Men vad... Det missade jag. Men vad var hans roll? En security, alltså. Ja. Security, han var... Ja, en hamnvakt. Liksom. Hamnvakt, ja, okej. Okay. Tillsyns... Ja, vad det nu är. Ja, ja. Ja, men du vet. Och det, då tänker man att det är kanske lite finare då än en vanlig Securitas. Tänkte ju han i alla fall. Mm. Ja, jo. Ja, herregud. Men tror du att han lider lite av ansiktsblindhet? Det är därför han måste kolla läget 15 gånger innan. Herregud. Alltså, du vet. Och skulle gå efter överallt. Bara, ska jag filma det nu? Bara, ja, men på några stockar. Bara, då får du spela upp det för att kolla. Så bara, ja, du ser ju, det är ju för stocka. Och så skickar ni det till mig innan... Ja, du vet. Nej. Ja, men han vet. Ja, det var, men han tog det ju... Han tog sitt jobb på allvar. Otroligt seriöst. Ja, verkligen. Det är ju en sån gubbe man vill ha som vakt ändå. Fast... Ja, absolut. Men samtidigt... Så länge du inte jobbar där då. Ja, nej, men så länge du inte behöver prata med. Man vet att det kommer aldrig hända någonting nej, där. Nej. Men man vill ju kanske då att ens 13 år ändå ska... Ja, det borde ge någon. Ja, precis. Det borde liksom... Ja, jag har jobbat här i 13 år. Ja, du behöver inte visa lägg. Jag vet vem du är. Ja, lite. Nej, men han tänker, han så här, nej, då går jag tjänstefel. Jag måste se hans lägg igen. Men ibland måste man ju se mellan... Eller hur? Ja. Förvisso. Nej, men jag måste säga att Hans ändå är king på sitt lilla sätt. Ja. Men tänk också såna här små, liksom, ja, men små samhällen. Mm. Mm. För jag vet, jag har ju släktingar som bor i liksom små samhällen. Och där har de ju såna här... Vad fan är det heter? Grannsamverkan? Ja, men det heter ju något annat. När man typ, man åker runt och kollar liksom, man bor på landet och så. Fan är det heter? Det typ nattugglor eller? Ja, men typ. Alltså, man, men det är mer för ungdomar kanske. Men, alltså, det är nog ingenting som... Alltså, det är men inte... det skulle du kunna tänka dig att starta i Hobo? Det tror jag. Du skulle ju vara president. Helvete. Ja, jag är ordförande i grannsamverkan. Radiobil 1 här. Ja, men det är skitsamma. Det... Inne knappt tjej in på gatan, först med någon ficklampa. Ni är lite bara, vem är du? Ja, men just så här, man åker runt. Eftersom alla bor på landet, liksom. Ja. Det är ganska glest mellan husen. Och det är ju, alltså, det är ju attraktiva ställen för bovar att göra inbrott på. Ja, ja, det är ju, händer ju mycket där. Och då har man ju så där att man samlas då. Mm. Med, nu, jag skulle gissa, majoritet gubbar. Mm. En militia. Alla har jägarexamen. Lätt. Ja, vad fan heter det på svenska? Milis. Ja, milis. Civilmilis. Ja, men någon, och så åker man runt och liksom, man checkar liksom, så det står okej. Okay, ja. Jag tänker ju bara på jägarna när du säger det här. Ja. Filmen. Ja. Och runt en pickup med jaktgivär. Ja. Råkar döda en snubbe. En som plockar lite lingor. Jag trodde det var Björn. Ja, men det är ju säkert alltså, så, vapen med liksom. Mm. Men sånt har ju varit svingött. Det har vi på min gata. Nu har den skylten försvunnit. Grannsamverkan. Oh, väldigt konstigt att en sån skylt kan försvinna. Nu när jag tänker på det, vad fan snor en sån? Måste utreda.
redan gjort. Man ser Niklas skruva upp så här kameror i lyktstolparna. Ja, men jag är ju... Ja, ni känner ju mig. Men jag gillar ju att ha koll på folk. Ja. Jo, tack. Berättade jag om när mina grannar hade visning på sitt hus? Nej. Mm. Nej. Det var ju en söndag. Ja. Jag hade lite tid över. Så jag stod ju i fönstret och checkade in folket som kom med bilar. Men jag nöjde mig inte riktigt därvid, utan jag var ju tvungen att slå på alla regnummer och kolla vad det var för personer. Kolla Reddit sen. Maria, skriv upp, skriv upp. Maria, ny bil. YBB 079. Skriv upp det. Man ska ta den så här. Han har inte hög årsinkomst. Nej, så att, nej, jag gillar det. Ja. Du vet, innan vi ens hade flyttat in då hade jag ju kollat upp alla grannar. Mm. Men jag tycker det är gött. Ja, men det är väl bra koll. Inte, jag, inte så, men man vill veta vad heter de? Ja. Hur ser de ut? Mm. Vad har de på sig när de är hemma själva? Vad kör de förbi? Grannarna kommer förbi och presenterar sig. Hej, Göran. Jag vet. Du ska nog kolla jag upp... Jag vet vad de heter i andra namn alltid. Ja. Jaha, jag har funderat på det. Du ska nog ta och kolla upp det där du har i röven. Jag har sett lite. Ja. Men är det ett sjukt beteende? Alltså, det kan ju bli sjukt. Om det går över liksom... Jag vill inte att du skulle bli arbetslös. För då... Nej, då kommer det, då kommer lilla Ove fram. Ja. Ja, men tänk då när jag jobbade hemma i 2 år. Ja. Jag har ju berättat innan, men ja, alltså jag visste ju allas rutiner. Mm. För jag satt ju och kollade ut genom samma fönster i 2 år. Bara såg. Alla backade ut när de kom hem. Minsta lilla detalj. Avvikelse. Så. Ja. Jag lägger, måste skriva upp. Ja, men då var det någonting. Och det var ju likadant med hon Inge, våran granne. Ja. Du vet, var det någon månne att inte hennes rullgardin var uppdragen och bara, kan det vara nu att hon har strykit med? Mm. Då var man ju tvungen att kolla upp det. Mm. Så hon inte låg. Banka som en idiot på det. Ingrid! Fan är du? Har det som morgonrutin, står och trycker upp taket. Sen. Ja, men hon var ju så jävla fin. Inger, älskar jag. Hon lever ju fortfarande i för sig, men hon var ju så jäkla fin. Hon vågade ju inte dammsuga på dagen i 2 års tid. Ja, för hon trodde att... Hon skulle störa mig. Ja, gulligt. Ja, jättegulligt. Mm. Men bara, ja, fast... Så jag störande inte. Nej, jag sitter ju ändå med hörlurar på mig ändå. Mm. 8 timmar om dagen. Så du kan spela piano och sa till henne. Då när hon bara, nej men jag har undvikit nu dammsuga på dagen så jag inte stör när jag jobbar. Jag bara, det behöver du inte vara orolig för. Det. Kör du. Ja. Kör du. Vi var ju, eller Johanna rättare sagt, vann en hotellövernattning. What? Nice. Mm. Och då var det på stora hotellet här i stan. Eller man kunde väl välja lite, men så tänkte vi, det kan vara kul ändå. Man är ju inte så i sin egna stad liksom. Så jag skulle sova där och så bokade vi bord på det här nya, i det nya hotellet. Match. Mm. Nor. Den restaurangen. Det har jag hört väldigt mycket bra om. Och det var skitbra. Supermysigt liksom, det här gamla stilen. De har ju behållit liksom allting sådär. Men då blev vi placerade på ett, ja, men du vet, sånt här bord. Mm. Mitt emot varandra. 2 bord liksom. Mm. Och så är det ett till likadant där och ett till likadant på andra sidan. Mm. Sitter vi där liksom och så här. Och då får vi liksom de mest kontrasterna som finns av bordsgrannar. På ena, och i ena sidan då så är det en, jag vet inte om det var Tobias första dejt eller någonting, men de sa ju ingenting till varandra. Mm. Så här riktigt, ja, krystat. Och man kunde ta på stämningen. Ja, men lite så. Mm. Och det var något tillfälle, vet jag, för det blev ganska högt, för det var ju AV då, var en fredag. Ja. Så när han sa någonting, det var liksom, jag satt typ bredvid honom, jag hörde inte vad han sa. Men det var ju för att han pratade så här. Vad du, jag tänkte vi kanske skulle... Och hon var lite med... Så hon bara... Jag hör inte vad du säger! Han bara... Jag tänkte vi skulle kunna... Så här, ja, du vet. Stryker. Ja, visst. Och, men på andra sidan då. Exakta motsatsen. De kunde inte bry sig mindre om hela jävla restaurangen. Hörde vad de diskuterade om. Nej. Och det var så otroligt berg-och-dalbana och känslor på det bordet, kan jag säga. Supermysigt, de tog in ostron, du vet, så här
vin och fint så här, börjar champagne och ostron. Börjar med det, du vet, prata så här och det är supermys och så. Och sen bara helt plötsligt bara, ja, men jag såg att du fick blommor av honom. Hon bara, vad menar du? Bara, du fick ju blommor av Göran. Han bara, och hon var lite så här typ, du vet, American så. Lite sån dialekt. Lite sån. Ja, men så bara, menar du? Ja, men vad menar du? Så bara, och så har jag ju sett dina sms då, skickat till honom. Och du skriver darling och sånt där. Bara, men herregud, älskling, man skriver så på, du känner ju ingen som är amerikan. Man skriver darling och man säger darling till alla. Och sen bara, och du vet, och han var typ liksom blev så här blockade lite och hon blev skitförbannad. Typ bara, men ta inte upp det nu, menar jag. Och så bara det så här. Och sen nästa sekund så bara, ah, vad trevligt. Och liksom så här, bara, nu kom huvudet. Jävla, ja. Jävla skitser. Ja. Och sen vet så tog jag ihop, det var ju fler och fler grejer. Så här. Det blir ju värre och värre. Jag hade inte kunnat titta där. Jag är ju så konflikträdd. Jag hade ju backat ut från den där restaurangen. Ja, men jag och Johanna bara tittade på varandra, vet, och skrattade typ så här. Vet. För sen var det någon annan grej så här. Och det är så kul att vi kan liksom komma ihåg mer än vad tydligen vad hon kunde då. Eller om de, för då var det någonting han tog upp, bla bla. Och sen så var det, tog han upp det igen. Mm. Då var det någon annan kille då. Och bara, ja, men det där var ju 6 år sedan, ni kommer inte ihåg. Och sen så frågade han igen, bara, ja, men du sa ju det här. Nej, det har jag aldrig sagt. Det har jag aldrig sagt. Och bara, nej, men innan var du inte riktigt. Ja, men jag kan inte veta allt jag sagt på 6 år. Sebastian! Snälla, lyssna på mig! Och då är det ändå ganska trevligt, ja. Fast den argumenterar. Men sen vi brock i helvete lös. Alltså, hon lämnar bordet. Nej! Jo. Jävlar. Hon bara går. Vi bara, vad fan händer nu? Hon blir skit. Hon bara, jag kan inte ha det så här. Stefan! Och du vet, bara skrika typ och går. Och sen så han sitter där och bara smutta på sitt vin liksom. Då kommer ju kyparen in och ska de betala då. Mm. Och de bara, ah, han har haft en trevlig kväll. Han bara, jättetrevligt. Tack. Men då hade hon tydligen bara gått på toa. Men det var ändå så här, medan de gick ut från restaurangen. Så bara, ah, men vad ska ta upp det igen? Hallå, du är så här. Och du vet, sån jävla berg-dalbana upp och ner hela kvällen. Jesus Christ. Så vi fick ju show of our life där. Det var ju riktigt. Det var bra valuta för pengarna. Ja. Men Micke, du får inte vara konflikträdd. Jo, men jag är det. Fy fan vad jag skällde på folk på skidsemestern. Det kan jag tänka mig. Nej, men alltså, det är inte det. Alltså, när jag hamnar, det är jobbigt i andras. Jag tycker det är jobbigt när andra bråkar. Mm. Alltså, jag tycker det är skitjobbigt när andra konfliktar. Och man står där som ett fån. Jaha. Jag är ju sån. Jag skulle vilja vara en fluga. Mm. Och kunna flyga in i ett rum. Och bara sitta där med mina 80 000 ögon och bara glor. Och lyssna. Ja. Vad var du skällt på för folk i skidbacken då? Ja, men folk är ju dumma i huvudet. Jo, men det vet vi ju sedan länge. Ja, men folk fattar ju inte simpelt skidvett. Nej. Ska man stanna så stannar man vid kanten. Mm. Inte mitt i backen. Nej. Och du ställer dig definitivt inte i backen. 3-4 meter från, i liksom ett krön. Ja. Men då ska man också kanske hålla sig i en annan backe. Jo. Om man känner sig så. Ja. Jo, men så. Det var ju sådana sköningar när vi var på mig. Det kom i ett krön. Precis när liksom vikt över krönet. Då sitter det en snubbe där med sin, och knäpper fast sin snowboard. Man bara, fel ställe. Mm. Men alltså folk nu för tiden. Det är nästan så att de har liksom satt upp sin ljusrigg och ska stå och ta selfies mitt i backen. Ja. Mm. Kom i det här jävla Askelandet. Alltså, det är mycket folk i rörelse där vid. Men det måste ändå flyta på lite. Mm. Kom i en hörna, så, eller i en sväng. Nej, står 3 vuxna män mitt i backen. Ja, fint. Jag bara vansinnig. Bara, stå för helvete mitt i backen. Flytta! Flytta bara. Nej, jag blir vansinnig på sånt. Var ni med, eller jag vet att ni var med på Danko, men när den här killen från typ, vad fan var han ifrån? Typ Ryd eller något sånt där.
Ja, skitsamma var de var från, men det var... Han kom ju fram när... det var jag och Micke, alltså inte du. Vi stod och snackade. Fan vad skitsamma. Ja, David var med, någon med också. Så bara kom han fram och bara... Gå till hans patches då. Alltså Turbo Negro patches. Bara, fan, de är så jävla bra. Så här, och skulle liksom bara... Ja, så här. Vi bara, ja visst. Ja, skitbra. Då. Och sen började han snacka liksom. Och typ att han var med oss. Typ så. Ni var inte med då, eller? Nej. Nej. För sen, du vet, så... Ja, vi bara, ja visst. Så började vi snacka igen så här. Och han skulle flika in lite så här emellan. Och bara, ja, sådana här. Och sen till slut så bara... Ja, men vad fan är alla brudarna då? Så, sa han. Och då, jag bara... Men vadå, vi är bögare. Ja, jo, nej, jag kom ju in då. Ja. Jag kom ju in... jag hade ju precis köpt min t-shirt. Ja. Alltså, och han bara blev ju så... Fick så totalt spel, vet du. Han bara, vad fan säger du? Ja, för jag kom ju efter att det hade hänt ju. Ja. Jag hade ju köpt bärs. Jo, men nu började. Och då sa ju du till mig så här, bara... tjena Micke, jag är en jävla homofob, sa ju du. Jaha. Alltså, Han bara, nej men alltså, jag är inte homofob. Jag bara, nej jag ser det. Ja men det var det första, han bara typ bara, backa! Ja. Jag bara, men du ska ju följa med oss ikväll. Nej, vem fan heller? Vem fan är du? Så jag fick ju gå, för han var ju så jävla upprörd, vet du. Ja. Det var ju precis innan spelningen. Så jag fick gå fram sen. Och sa bara, alltså, du vet det, vi bara skämtade. Han bara, vad fan? What? Helt ja, lite vaga minnen. Lite var vi labil. För jag sa ju det till honom. Ah, kul, men homofob. Uh-huh. Och sen han bara, jag är inte homofob, jag var käft. Men det var, Danko var ju fan nice. Alltså. Fan vad kul då. Ja, det var bra. Vad gött med att jag fick honom att spela Samuel Sin. Mm. Ja, det var nice. Den är ju förbannat bra. Mm. Men du brukar ju alltid skrika när Danko är på besök. Ja. Ja, men jag gillar... Det är bara du som hörs där inne. Sånt jävla fyller där mitt i. Danko! Nej, det var fan gött. Det var kul. Ja, det var roligt. Oj! Något lite mindre roligt dag. Jag tänkte så här, för Elin hade bara... Ja. Hon var ju så, gjorde ju en sån wife of the year grej där. Fuckade upp den totalt. Hon bara, ah, fan vad nice. Men då kanske jag och Doris sover hos mamma och pappa i Habo. Ja. Så har du lägenheten för dig själv. Jag bara, woohoo! Så bara, alltså, där vi, för ni drog ju det senare. Så vi gick ju till Isle of Wight sen ju, du och Micke. Kanske inte skulle ha druckit de ölen när jag kände. Nej, det är alltid så. Man ska aldrig ta det sista. Nej, sen så bara, nej men fan. Men så, gå hem. Eller så, nej, jag fan går och köper en pizza. Jag går och köper en kebabrulle. Mm. Gick och köpte en kebabrulle. Gick hem och satte mig. Satte på något på Netflix. Drog i mig rullen. Och så bara, nej jag mår fan ändå gött. Så här. Jag går och lägger mig ändå. Så här. Mm. Bara, så vaknar klockan 3. Sånt jävla huvudvärk. Mm. Oh. Det är bara, bara ah, så bara, ej fan, jag glömde ta Resorb, jag glömde ta Alvedon i Nicolai, men jag liksom förberedde ingenting, för man mådde ju bra. Ja. Och inget vatten. Nej, jag var så jävla snustorr. Bara gick och tog en Resorb i med Alvedon, bara gick och la mig, bara hyperventilerade typ. Jag hade så jävla ont i huvudet, jag låg i positiv ställning. Bara, och så bara, ja, det var den kebabrullen. Ja. Spring in på toa och bara... Jag mådde så jävla dåligt. Men det är alltid så, eftersom du visste det här, då blir man så övertaggad istället. Ja. Så, då... så jag hinner med allt. Ja. Så här natten typ. Så hela... Alltså, tack för att man har en sån fantastisk familj och fru som bara kommer med de initiativen. Men vad fan skulle jag fucka upp det för? Jag typ låg i fosterställning dagen efter och tittade på Vasaloppet. Mm. Och mådde pes. Ja, och du skulle ju haft så asgött, gått upp och spelat NHL. Ja. Nej, bara haft det mys. Men det var ju som förra året när vi var på ölmässan i Stockholm. Mm. Mina äldsta kompisar, vi lär ju oss aldrig. Vi träffas ju då fredag, lördag, söndag. Och mässan är ju på lördagen. Mm. Så är vi varje år. Men vi tar det lugnt på fredagen. Vi ska ju ändå på mässan på lördagen. Det är ju rimligt. Men det ballar ju alltid på fredagen. Ja. Men jag
då var duktig, för då hade jag ju börjat med mina antidepressiva. Mm. Så jag gick hem vid 10-11, köpte med mig ett packet nuggets och gick hem till hotellet. Men de bara, nej men vi går ut och tar en sista öl. Yeah, right. Man bara, ja, gör ni det. Men imorgon är det mässa. Och de bara, ja, som nattförs, bara dunkar i sig typ 3 GT var och 2 öl. Det är en hel kväll för en annan. Och liksom, visst, vi kom ju upp i tid då, men du vet, de var bra sletna. Ja. Så fort, då får man ju börja med öl vid 11. Ja. Men en av kompisarna där, du vet, han var ju så jävla dålig, du vet. Det gick ju inte. Och så ska man på stor ölmässa sen. Ja, det är inte den man ja. Så vi satt på någon så här hamburgerhak, han bara kallsvett. Och jag sa hela tiden till honom, Alle, du måste börja dricka nu. Du kommer inte klara det här, det går inte. Så man vet när man bara känner doften av bärs. Jo, men det är ju det. De första två är ju skitjobbiga. Ja. Men sen, men det är därför det är alltid bra dagen efter att börja dricka veteöl. De är asenkla. Jag tänker man blir så mätt. Nej. På det. Nej. Mm. Nej, nej, nej. Och sen så varvar du med några hallon lakritsshot. Nej. Oh, äckligt. Blir du kanske lite flippig så tar du in något annat gött. Ja. Oh. Och sen är du ju redo. Ja. Ja, det är tur att man inte är 20 längre, eller vad säger man, liksom en utekväll, det är typ hela veckan när man bakis sen dagen efter. Men, ja, det var det värt. Man får stå sig kast. Ja, men månad ska vi på det igen. Ja. Mm. Ja, det är dags att börja avrunda detta avsnitt. Ja, ja. Ni vet var vi finns ju. Vi finns på Spotify, vi finns på YouTube för ni som tittar på oss. Och TikTok. Det är väl TikTok och Instagrams. Gå gärna in och rate oss på vad heter det, Spotify. Ja, och det är superviktigt. Ja, gör detta snälla. Snälla. Lämna en kommentar och dela gärna podden till era vänner så vi får fler lyssnare. Då får vi få ett mer intresse, så kanske vi kan kicka in ett litet vad heter det, sponsor till den här podden någon gång i framtiden. Oj! Ja, det har varit kul. Mm. Vi hörs igen om 2 veckor förhoppningsvis. Ja. Mm. Tills dess, ha det gött. Vi älskar er. Hej då!